så ska det handla om vågen av flyktingar och migranter som fortsätter komma i huvudsak sjövägen till Europa. Men antalet som når fram har minskat rejält, framförallt beroende på det avtal som EU och Turkiet skrev 2016. Och som vi ser på den här grafiken så kom det då 2015 en dryg miljon människor. Och sen sjönk det snabbt, så idag, eller förra året 2020, så var de ner på 85 000 ungefär. Och Grekland var det land som tog emot flest migranter tidigare. De har nu de lägsta siffrorna. Sen när det gäller antalet människor som omkommit på vägen så ser vi att det också har minskat ner 2020 till några tusen. Men om man sätter de siffrorna i relation till antalet migranter som kommer så är dödsfallen ändå fler än förut. Och för några dagar sedan omkom 130 migranter ute på Medelhavet, bara en i raden av tragedier. Men trots att det alltså kommer färre migranter nu så anklagas samtidigt den grekiska kustbevakningen och EUs gemensamma gränsstyrka Frontex för att rutinmässigt utföra så kallade pushbacks, alltså att man på havet hindrar migranter och flyktingar från att försöka ta sig till Grekland från Turkiet. Aktuellt har följt med den turkiska kustbevakningen på ett rutinuppdrag nära den grekiska ön Lesbos. Larmet går tidig morgon. Människor i sjönöd på havet mellan Turkiets kust och den grekiska ön Lesbos. Men för turkiska kustbevakningen är det ett rutinuppdrag. De säger att de sedan förra året får nästan ett larm om dagen om båtar med migranter som tryckts tillbaka av Grekland. Dagen som SVT:s team följer med på patrull blir vi vittnen till tre gummibåtar som driver omkring på öppet hav. Yesterday night we were crossing, so we reached the Greece border water. We see the Hellenic Guard Coast coming. There were four in the small boat. So they come, they tell us, shut up, shut up. They say, stop, stop, we stop. They start off the engine, they cut that. They cut, then they push us back here and then leave us, go back. Det är precis det här som gör att Grekland och Frontex får utstå jättemycket kritik. De här flyktingarna som nu räddas av turkiska kustbevakningen har blivit utsatta för en pushback. De har alltså knuffats tillbaka när de har försökt ta sig till en grekisk ö, säger, har vi fått höra av turkiska kustbevakningen. FN, Läkare utan gränser och Human Rights Watch anklagar Grekland för att rutinmässigt använda illegala metoder för att avvisa människor vid gränsen. Grekland förnekar alla uppgifter om pushbacks i ett mejl till SVT. Samtidigt har spänningarna ökat till sjöss mellan Grekland och Turkiet. Cirkulerat det här grekiska kustbevakningsskeppet i hög fart. Det har varit jättenära kollision flera gånger. Och det handlar om att den turkiska kustbevakningen vill att det grekiska skeppet lämnar turkiskt vatten. Och det här skeppet är förmodligen här för att mota bort flyktingbåtar som kommer ifrån Turkiet. Tillbaka till hamnen i Ayvalık i Turkiet. 25 migranter från afrikanska länder återvänder efter ett misslyckat försök att nå Europa. Yeah, I feel tired. I'm really disappointed. I lost hope. I was looking for a safe place for a better life. Will you try again? Oh, I don't think so, because yesterday night I was afraid. They even wanted to push our boat. They pushed it. There was water coming in the boat. I was expecting that I would die. Maybe the boat will sink. Då säger jag välkommen till två EU-parlamentariker. Vi har med oss Malin Björk från Vänsterpartiet i Bryssel och här i studion Thomas Tobé från Moderaterna. Ni har båda
olika uppdrag för att arbeta fram förslag till hur EU:s migrationspolitik ska se ut i framtiden. Först vill jag bara höra reaktioner på reportaget. Vad säger du, Malin Björk? Ja, jag tycker att det är fruktansvärt, och samtidigt så vi som jobbar med det här och som har varit dels i Grekland och pratat med tiotals, tjugotals flyktingar och även hjälporganisationer av olika slag vet ju att det är det här som pågår, att Frontex och den grekiska kustbevakningen tillsammans är inblandade i de här olagligheterna. Och att påstå att de inte pågår blir ju liksom som sagt goddag yxskaft svar. Det här är olagligt och det måste vi få ett stopp på. Thomas Tobé, hur ser du på, vad tänker du efter reportaget? Jag tror att det är viktigt att vi har kontroll vid Europas gränser. Vi ska såklart också granska hur det här uppdraget sker. Och det kan absolut finnas enskildheter där det begås misstag, och det ska det upp på bordet. Men jag tror snarare det här ska ses som ett resultat av att vi har ju inte en ordnad invandringspolitik till Europa. Det är i grunden flyktingsmugglare som avgör vilka som får söka asyl i Europa. Majoriteten som kommer är ju via olag. Lagliga gränsövergångar. En majoritet av de som kommer till Europa saknar asylskäl i Europa. Så jag ser det snarare som ett resultat av det. Det verkar ju som kärnfrågan här är lite grann. Hur ska asylrätten värnas samtidigt som Europas gränser ska skyddas? Eller vad säger du, Malin Björk? Ja, jag tror att det är sagt så här. Jag tror att de flesta runt omkring i Europa skulle vilja se att man ändrar lite språk och pratar om att skydda människor snarare än att skydda gränser. Och jag har varit på de olika ställena, också i Kroatien och i Melilla, i den spanska enklaven i Marocko, där man ser det här våldet och olagligheterna. Och att säga att det finns vissa oegentligheter blir fullständigt verklighetsfrämmande i förhållande till vad som faktiskt sker. Och det där vi kan hålla med varandra, Thomas Tobé och jag, är ju naturligtvis att det beror på ett systemfel. Men det här är ju ett kaos som har skapats av Europas högerextrema, som har liksom slått blås och bom på vilken som helst lösning. Och lösningen ligger naturligtvis i en omfördelning, en automatisk omfördelning av de som kommer och söker skydd i Europa. Det är det enda som verkligen kan få stopp på det här. Och att försöka förvilla sig i andra icke-lösningar, det är inte en väg framåt. Vad säger du, vad är din kommentar, Thomas Tobé, till Malin Björk här? Men det har ju under väldigt lång tid varit på det sättet att det är i grunden flyktingsmugglarna som avgör vilka som får möjligheten att komma till Europa. Och jag tror att det vi ska göra framåt är att vi måste göra en större skillnad på personer som har rätt till skydd, som har asylskäl, och de som kommer som ekonomiska migranter. Och det är en majoritet av de som kommer till Europa. Det är det här som skapar den stora pressen. Och vi har ju sett vad som händer. Jag menar, Malin Björk och Vänsterpartiet, de vill i grunden inte ha någon gränskontroll överhuvudtaget. Men då får man den här situationen som vi senast hade i Sverige kring 2015. Väldigt många människor kommer till Europa och de tar sig också vidare, och så småningom kommer man att söka asyl i Sverige. Men hur ska det gå till då att göra den här skillnaden mellan de ekonomiska flyktingarna, som ni säger, och de som har asyl? Jag tycker vi är på att få plats ett system där man direkt vid EU:s gräns gör en snabbare kontroll. Har den här personen goda möjligheter att kunna få skydd och asyl i Europa, eller har den här personen låga chanser till det? För då ska man direkt återvända. Det måste bli en mycket större skillnad än vad vi har idag. För idag blir det på det sättet att alla som tar sig till Europas territorium, det är liksom det som blir graden av solidaritet. Men det där är grunden ingen bra politik. Människor dör på Medelhavet. De enda som gynnas av det här, det är människosmugglare, och de som missgynnas, det är med rätta många medborgare i Europa som undrar varför kan politikerna inte få ordning på invandringspolitiken. Vi ska släppa in Malin Björk. Finns det ingen risk att de ekonomiska flyktingarna tränger undan dem med asylskäl, om vi nu drar så att säga alla över en kam? Ja, alla som håller på med det här, och kanske från tidigare inslag också, trixar lite med siffror. Jag kan säga att det kom 2,4 miljoner migranter till EU 2019. Men bara 140 000 av dem kom irreguljärt. Men det är de man är helt besatt av att bli i vissa högerextrema kretsar, och tyvärr andra som tar svans på dem. Och jag tror att det är viktigt att veta att bland de här också, där man trixar med siffror om vilka som faktiskt får skydd i slutändan, så tar man inte heller in de syrier som man direkt avvisar
avvisar till Turkiet. Så de där siffrorna blir lite fel. Men visst ska vi ha ordning och kontroll. Men det är precis det vi inte har idag. Och om vi får ett system med en automatisk omfördelning, ett värdigt mottagande, en rättssäker asylprövning, inte de här hitta på lösningar med gränskontroller på precis snabba 3-5 dagar och så vidare. Om vi får ett ordnat system där vi respekterar internationella rätt och lag. Men då måste jag fråga dig, Malin Björk, då måste jag fråga dig, hur ska vi stävja till exempel smuggling och trafficking om vi inte har en strikt kontroll vid gränserna? Jo, men vet du vad? Det här finns, den här marknaden finns ju därför att det inte finns några säkra och lagliga vägar för människor att ta sig och söka skydd i Europa. Och jag jobbar ju med ett förslag till ett EU-program för vidarebosättning som jag gärna skulle vilja ha stöd för också bland de högergrupperna i EU-parlamentet och i rådet. Så att det handlar om att skapa lagliga vägar både för ekonomiska migranter men också för de som behöver skydd, naturligtvis. Ja, du får sista ordet här, Thomas Dubé. Vi har bara lite tid kvar. Jag tror i grunden den här frågan handlar om, anser man att vi behöver ha en ordentlig gränskontroll eller inte? Och jag menar att det är helt avgörande. Dels för att göra en större skillnad mellan de som har asylskäl och de som inte har det. Men det handlar faktiskt ytterst också om våran säkerhet. Vi måste säkerställa så att vi inte får hit krafter, till exempel människor som vill begå terrordåd i Europa. Vi måste veta vilka som kommer till Europa, och idag har vi en gränskontroll som inte fungerar tillräckligt väl. Tack Thomas Tobé och tack Malin Björk med oss direkt från Bryssel. Sverigedemokraterna vill begränsa bland annat barnbidraget och garantipensionen till att endast gälla svenska medborgare och medborgare i EU- och EES-länder. Det är några av förslaget i partiets så kallade skuggbudget som presenterades idag. Och vi landar ganska tydligt i att det lägga som förslag då att göra en åtskillnad på tillgången till de här systemen baserat på om man är medborgare i ett EU- eller EES-land respektive om man då inte är det. Sverigedemokraterna föreslår alltså att ersättningar och bidrag tas bort för den som inte är medborgare i Sverige eller i ett EU- eller EES-land. Det handlar om en lång rad ersättningar, bland annat barnbidrag, bostadsbidrag och garantipension. Exakt hur många som skulle beröras av SDs förslag är oklart. Men det finns exempelvis drygt 100 000 barn vars föräldrar inte längre skulle ha rätt till barnbidrag. Dessutom finns det runt 15 000 personer över 65 år med medborgarskap i annat land än Sverige, EU och EES. De skulle vid låg inkomst eller pension inte längre ha rätt till garantipension eller bostadstillägg för pensionärer. För de som inte kan försörja sig föreslår Sverigedemokraterna att kommunerna ska gå in med försörjningsstöd, det som förut hette socialbidrag. Moderaterna stöder idéerna och har lagt liknande förslag själva. Man har det alltså så att bara för att man är folkbokförd i Sverige idag så får man del av väldigt många bidrag. Det måste vi se över, och vi måste också se hur man kan knyta det här regelverket till att få en bättre integration. Så ja, det finns en stor samsyn. Däremot är Socialdemokraterna kritiska. Det här är ju en segregationsbomb som SD släppte idag. För det slår ju hårt mot barnfamiljerna och innebär ju framförallt att barnen drabbas. Och då är det barn som har rätt att bo i Sverige, som har permanent uppehållstillstånd, som ska så småningom också bli svenska medborgare. De grupperna försämrar man ekonomin för avsevärt. Och den effekt det kommer få det är att massor med familjer kommer bli beroende av socialbidrag. Istället för att kunna ta del av de rättigheter och skyldigheter som följer av svensk lag. Då säger vi välkommen till Jimmy Åkesson, partiledare för Sverigedemokraterna. Tackar. Och Märta Stenevi, språkrör för Miljöpartiet och jämställdhetsminister med särskilt ansvar för frågor som integration. Stämmer, tack. Vi börjar med dig, Jimmy Åkesson. Varför vill ni villkora de här bidragen mot ett medborgarskap? Av flera skäl. För det första tycker jag det är helt orimligt att så fort man sätter sin fot på svensk mark så har man rätt till en lång rad förmåner. Så kan det inte vara, utan man måste prestera någonting, menar jag, för att få full tillgång till vår välfärd. Sen finns det en integrationsaspekt här. Vi har haft en väldigt kravlös integrationspolitik i decennier. Det har inte fungerat. Det vi behöver nu är en kravbaserad integrationspolitik där man kan kvalificera sig till olika typer av rättigheter och förmåner i det svenska samhället. Men man ska inte få det automatiskt. Det menar jag, det
kan verka som en sporre. För den som har ärligt uppsåt, för den som verkligen vill bli en del av det svenska samhället, då har man möjlighet att söka sin egen försörjning, man ska lära sig språket, man ska lära sig att förstå hur det svenska samhället fungerar. Då kan man kvalificera sig för ett medborgarskap och för de förmåner som följer med det. Annars så kan man inte räkna med att få det i Sverige. Och vilka positiva effekter skulle det här leda till enligt er? Ja, integrationen tror jag förbättras avsevärt om man ställer krav. Inte bara tala om för människor att det här och det här har ni rätt till, utan det här måste ni göra för att få rätt till det här och det här. Det tror jag är den bästa integrationslösningen. Sen tror jag också att det kommer att minska den tilldragningsfaktor som vårt välfärdssystem faktiskt är. Det faktum att människor passerar säkert land efter säkert land efter säkert land för att komma till just Sverige. Det är ju beroende i väldigt hög grad på att vi har så generösa system och så bra förmåner som vi har här. Tar vi bort det, då kommer färre också att söka sig till Sverige. Mm, Märta Stenevi, du håller ju med den här Shekarabi som vi hörde här i inslaget om att det här är på något sätt ett sätt att öka barnfattigdomen. Kan du utveckla det? Ja, utan tvekan. Det här innebär ju till exempel att en ensamstående undersköterska som till exempel jobbar på min farmors äldreboende, hennes barn skulle då inte ha rätt till barnbidrag, hon skulle inte ha rätt till bostadsbidrag, medan hennes kollega, bara för att hon är född här, då ska ha de möjligheterna. Så att den här idén om att bara man liksom sätter sin fot i Sverige så får man bidrag, dels är den ju direkt felaktig. Det här kommer att drabba alla som lever och försörjer sig i Sverige, och det kommer framförallt att slå oerhört hårt mot barnen. Och den här idén om att man på något sätt skulle klara skolan bättre för att man inte kan delta i aktiviteter på samma villkor som klasskompisarna, att man ska ha ett A och ett B-lag i en klass, vissa unga ska vara lite mer värda än andra, det är inte bra för integrationen. Tvärtom så är det en fullständig katastrof för integrationen och skapar en oerhörd segregation och så drar isär samhället. Det där är ett väldigt märkligt perspektiv tycker jag. För nu har vi ju prövat den här totalt kravlösa formen av integrationspolitik i decennier. Vad har det lett till? Extrem segregation, splittring, ett söndertrasat samhälle, en välfärd som är extremt ansatt. Vi kan inte fortsätta så, utan vill vi upprätthålla Sverige som någonting som liknar det Sverige som åtminstone jag känner, den välfärdsmodell vi har här, den modell vi har för arbetsmarknaden, då måste vi se över det här. Jimmy, för det Åkesson, är inte rimligt att man bara kan komma hit och få del av alla förmåner och hela vårt välfärdssystem utan att prestera någonting. Det är helt orimligt. Jimmy Åkesson, kan du bara bemöta det här med att det skulle slå mot barnen? Vad tänker du om det? Ja, men, om man har ett arbete så kvalificerar man ju sig för en lång rad av de här förmånerna. Det tycker jag är viktigt. Sen är det också viktigt att den utredning som vi föreslår tittar på de här sakerna. Hur slår det här? Slår det här på ett orimligt sätt mot till exempel barn? Ja, då kanske man inte lägger just det förslaget. Det får ju utredningen visa. Min poäng här är att vi kan inte ha en kravlös politik så som vi har försökt ha nu i decennier. Märta Stenevi, det är ju ett faktum att många utlandsfödda kvinnor till exempel hamnar i ett långvarigt bidragsberoende. Är inte det problematiskt? Jo, men det är ju inte för att de har bidrag. Det är för att de har svårt att etablera sig på arbetsmarknaden. Och den här idén om att man skulle lära sig svenska lättare för att man inte klarar hyran, den är ju fullständigt befängd. Det är ju så här gammal 80-tals retorik att om man bara svälter folk lite grann så kommer de plötsligt hitta jobb. Det är vansinnigt. 100 000 barn, många av dem är föräldrar som både arbetar och försörjer sig, skulle då förlora barnbidraget som är en generell välfärdsreform i Sverige just för att vi ska stoppa de här klyftorna. Det är inkomstklyftor som driver segregationen i Sverige. Om vi vill att vi ska minska inkomstklyftorna och att fler barn ska få möjlighet att klara skolan och fler barn ska kunna ta sig in i samhället, ja, då behöver vi minska inkomstklyftorna och behöver fler komma i arbete. Men det gör man inte därför att man får ännu svårare att klara hyran, därför att man får ännu svårare att klara skolan. Tvärtom så bygger man in generationer av segregation. Det som driver segregation i Sverige, det borde stå utom allt rimligt tvivel. Det är en ansvarslös invandringspolitik och det är en kravlös integrationspolitik. Det är därför vi har segregation. Det är klart att om man kommer till Sverige, man får fullkomlig del av alla förmåner, bidrag, rättigheter och så vidare utan att behöva prestera någonting. Det är klart att jag låter det vara osagt hur stor del, men det är klart att en stor del av de människor som kommer hit kommer då att välja att inte skaffa sig en egen försörjning. Men förklara då för mig, inte skaffa sig kunskap om Sverige och det svenska språket, därför man behöver inte förklara göra det. Förklara då för mig varför någon som lever här, vars barn har gått hela sin uppväxt här i skolan, som arbetar och försörjer sig, inte skulle få del av bostadsbidrag, inte skulle få del av barnbidrag. Och förklara för
för mig hur det kommer underlätta för utlandsfödda kvinnor att ta jobb på arbetsmarknaden, därför att du gör det ännu svårare för dem att klara sitt uppehåll. Eller när barnen ska leva ännu mer trångbott och ha ännu mindre pengar över till att kunna delta i samma aktiviteter som deras kompisar. Hur underlättar det för dem att ta sig in i det svenska samhället? Det som underlättar för människor, det är att vi ställer krav. Jag menar att den kravlöshet som ni har stått för i decennier, som socialdemokrater har stått för, men också moderatledda regeringar tidigare har stått för, det är en total kollaps för hela vår modell för välfärd. Har du läst det är fullständigt orimligt att man kan komma till Sverige och få del av hela vårt välfärdssystem utan att behöva prestera någonting. Mm. Vår välfärd, det är människor som arbetar och sliter hela dagarna, betalar skatt, och de pengarna ska ju naturligtvis då gå också i första hand till dem, det, och inte till och människor som kommer hit utan att prestera någonting. Och många av dem som betalar... Och har du arbete så har du ju också kvalificerat dig för en stor del av de här bidragen. Inte enligt ditt förslag. Jimmy Åkesson, du vill ändå att människor ska få försörjningsstöd då istället för de här bidragen. Hur vet du att just den nivån skulle göra att färre kommer hit? Vi kan titta på Danmark till exempel, där man då har i perioder minskat bidragen kraftigt för icke-medborgare. Det har fått just den effekten att trycket, asyltrycket eller den asylrelaterade invandringen har minskat. Och det är helt övertygad om att den skulle göra också i Sverige. För det finns ingen annan anledning för människor att söka sig genom hela Europa till just Sverige än vårt generösa välfärdssystem som vi har här idag. Och det måste vi ta bort, annars så kan vi inte komma vare sig till rätta med en för stor invandring eller totalt segregerad, splittrat samhälle. Men i förhoppningen att kunna skrämma bort människor från Sverige så kommer Moderaterna och Sverigedemokraterna med de här förslagen att slå sönder integrationen och göra det omöjligt för barn att ta sig in på den svenska arbetsmarknaden och klara skolan. Man slår sönder integrationen, och när man dessutom villkorar de här bidragen inte på ifall man har kommit i arbete, inte på man har etablerat sig, inte på man kan svenska, utan på ifall man är medborgare. Det innebär att en stor del av de människor som arbetar att betala skatt i Sverige idag inte skulle omfattas av samma system som andra. Och det här kommer framförallt att drabba barnen i skolan och innebär att de får mycket, mycket tuffare situation. Det måste väl ändå vara rimligt att medborgarskapet betyder någonting. Medborgarskapet måste väl ändå vara någonting eftersträvansvärt. Idag betyder det ingenting, för oavsett om du är medborgare eller inte så har du rätt till precis samma saker. Vi vill ju uppvärdera medborgarskap. Vi vill få människor som vill vara här, som har ärligt uppsåt, att också sträva efter att bli medborgare i Sverige. Det finns ingen anledning för människor att sträva efter det idag, för de har ändå rätt till allt. Tack Jimmy Åkesson, tack Märta Stenevi för att ni kom och debatterade det här i Aktuellt.